Så när du spelar så kan du välja att antingen spela med puttning eller utan puttning. Och vill du spela utan puttning så klickar du på, går in på Game Settings och klickar på Auto Putt. Och här finns det några olika alternativ att välja mellan. Och då kan du bland annat välja baserat på ditt handicap. Du kan även basera på Tourproffsen. Och sen kan du ha en automatisk tvåputt eller att du har fixt. Och då är det utifrån en viss längd som du har. Så inom 3 meter så är det en putt. Från 3 meter till 20 så är det två putt och utanför 20 meter så är det tre putt. Så att den vanligaste som vi brukar rekommendera är autofixt. Det är den som folk brukar gilla. Vill du höja golfupplevelsen ännu mer så kan det vara bra att köra med puttning. Och då innebär det att du puttar bollen när den är på greenen. Och du kan få en gimmicirkel som är runt hålet som kan vara antingen från 1,2 meter upp till 6,1 meter. Så där har du lite olika variationer att välja på. Du kan även välja att ha aim, då kommer den att välja ut en linje för dig, så då behöver du bara putta längden. Så gå in, testa lite, kör med puttning, utan puttning, du väljer själv, men det kan vara kul att köra lite olika, variera sig. Så testa nästa gång du spelar så får du se.